När? VURE! Hej och välkomna ska ni vara till en sprillans ny bana här på min kanal. Hej gott folk! Hej! Hallå gubbe! Bouncy Castle heter den här banan. Finns som det, vart är ens hålet? Där hålet. Ja, så kan man göra. Vad är det som händer? Bouncy Castle! Ohoho! Jävla flyt du har, som du skulle sagt. Oh. Stanna! Hur kommer det sig att man spelar det här spelet? Och så tycker man att det är dåligt, så spelar man golf, så tycker man att golfet är bra. Och nu är det här bra igen, för att det är helt annat. Det här är en ny bana, det heter Bouncy Castle, finns som DLC på Steam. Mm-hmm. Och det här är riktigt urflippat, nu känner jag. Påminner lite om Fall Guys, på något sätt. Är det för att det är alla färger, eller? Jag tror det. Oh my god, ja. Gud, titta vad mycket... Vad mycket saker som händer! Rav! Nej. Rav! Rav! Par! Jag försöker att bouncera mot den här pinnen. Ja, det gjorde jag med faktiskt. Där, ja, där. Hallå, Polskip! Hallå, gubbe. Jag har någon typ av jävla kula. Par! Ja, en kullerbyta. Jag har en marble, har jag. Eller är det en polkagris? Du har en hård kula. En polkagris. Hård kula. Oj. Ingen musik det här. Det här kändes väldigt fallgaysigt. Ja, men du. Är det bara jag eller finns det två vägar på? Ja, det är bara jag. Det är inte dit vi ska. Jag tänkte man skulle upp dit liksom. Hoppa med du. Eller? Ja, du kan hoppa med muset. Har. Hoppa ut ur hålet. Helvete. Såg du det? Jag såg det där. Sjukt nära, måste jag säga att det var. Det här är mycket snyggare än golfbiten. Figgen leder. Ja, det här är mycket snyggare. Mm-hmm. Oh, här är det hopp. Wham. Ja! Ja, de har gjort... Eller har det alltid varit så? Uh-oh. Alltid varit vad? Så man kan se vart hålet är. Nej. Det ser nytt ut faktiskt. Oj, var är hålet? Nej, jag vet inte. Jag trodde det var där nere till vänster, men nu är jag osäker. Oh my god. Oh, det här är så intressant. Man kan hoppa över då nämligen, så här. Vad det som pågår där just nu? Jag vet inte varför. Jag vet faktiskt inte varför jag trodde att jag kunde hoppa där. För Figgen sa att man kunde hoppa med muset. Ja, i vattnet. Ja, precis! Så jag trodde att jag kunde hoppa över allt. Du får förstå vad jag menar och inte vad jag säger. Ja. Bogey på den, tyvärr. Bogey. Aj, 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 Figgen. Ja, det gick bajs. Snyggt där, Whippy. Rave! Och nej! Käften! Gäller det? Jo, men du var hålet där. Om ni kollar nästa bana nu. Mm. Ja, men jag såg en sån. Plupp. Fan. Ja, precis. Om du kollar nästa bana så är det en liten plupp, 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 plupp. Mm-hmm. Och så öppnar man den så kommer det ut vatten. Där längst fram, ser du den där pluppen där nu? Ja. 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 Där. Tre. Där. Där. Tre. Där. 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 Jävlar, jävla, jävla, där. Nej, stanna, sluta. Oh, jävlar du. Floff, floff. Vad är det som händer ens? Det är korvfest. Fucking fest, det var det jag fick. Festing. Oh, oh my eller? God! Sluta okay. Härma, Sweepy. Sluta, jag, vadå? Precis okay. Det jag är här. Pixelkant! Nej! Fucking pixelkant. Åh, oh, du skojar med mig. Åh oh, nej, vad jobbigt det här blev nu helt plötsligt. Det här hade jag varit uppe på... Goddammit, jag hade satt den på 4 annars. Par! Okej, det hade jag inte, för jag är dum i huvudet! Fan vad dåligt det där var. Vilket jädra ljud det var på de där flumparna. Man kan ju köra rätt över på. Nej, jag känner redan nu att jag vill ha en rematch på den här banan. Åh oh, nej! Snyggt, Polski. Och nu ser jag inte ens. Jag vill ha en rematch med hockeypuckar. Det låter pucka tycker jag. Nej. Jag har bytt namn förresten. Chris the Man Whippet heter jag nu. Det är cringe. Jag vet, om du är osäker på vad du är. lite cringe är det faktiskt. Jag ligger sist här bara för det. Ja, det är okej. Intressant hål. Tror du man kan träffa hålet här? Om man siktar bra?
Ja, det tror jag faktiskt. Det är lite poängen med minigolf. Fan också! Nej! Nej! Åh, rav! Nu är det illa. Nu är det illa. Nu har du problem. Bång, bång. Vad är det som låter? Det är någon elgenerator av något slag. Skitgenerator. Vilken spännande bana kan jag tycka. Mm-hmm. Ja, den var ganska fin faktiskt. Fan vad tajt det är. Nu är jag tillbaka till ledningen. Ja, det var bra. Ja, de har gjort banan bra. Så. Man kan köra över dem här, va? Rätt av. Ja, det var bra. Oh, shit. Jesus. Ja, det var lite nervigt där. Lite nervigt där var det. Vad var det då? Nej. Nej. Jag ser ett hålet, men jag kör ändå. Usch! Nej! Där är hålet! Hallå, figen. Sluta härmas. Hallå, så. Du, det är du som härmas först. Birdie! Birdie! Här kommer jag. Polski är en groda. Nej, en båt. Och jävla Polski! Fy fan! Fy fan! Åh, jag hoppar in i målet. Jävla flyt alltså. Som var det två båtar det där, Polski? Vad sa du? En eka. Ja, oh, sluta. Nu. Den här känns jobbig redan nu. Det tog några sekunder innan jag förstod. Jag tror man måste sikta lite. Lite mer till höger tror jag man siktar. Så jag Polski. Fast lite hårdare. Mm. Sköt lite för hårt. För den fastnade på den så jag hörde... Åh, jäklar! Åh, nej! Ja, det var så nära. Så nära. Kom nej. Igen då, kom igen då lite mer. Fan! Jävlar, det är ett sådant helvetes hål. Ja, det här är inte kul. Rav! Slå för hårt. Åh! Oh. Askaban! Nej, det är nu samma sak igen, vet du. Jag tror jag siktar för långt till höger. Och så hamnar jag här! Driver du med min doja? Stanna bollen, stanna. Snyggt det. Jättesnyggt. Yes. En minut kvar! Wee! Oh. Räcker som fick en. Wee! Eckersson. Jag tror inte Whippet ler nu. Nej. Du har inte fel om jag säger så. Där kommer den. Cringe lite nu. Kan bolljävel stanna här då? Tack. Där. Vure! Men vänta, va? Du vet, jag siktade på samma jävla lika långt till höger varenda gång, men det är olika. Är det olika speed på den här ringen, eller? Samma varje gång. Det är gång. Klipp där! Tio fucking poäng! Nu är jag bara arg. Nu är jag... Där! Snyggt där, Polski! Raff! Otur, Whippet. Käften! Jävlar, fan vad arg jag är nu! Jävlar vad arg jag är nu! Nu är jag arg alltså! Ja. Det är du. Woho! Åh, undrar vad som bjuds på här då. Åh, helvete du, Bosse! Vad betyder ens det? Okej. Okay. Jag förstår. En sån här då. Pest! Hur ska... Vi betalar danska. Det är så jävla irriterat nå! Hela att pilarna säger att man ska åka ett visst håll. Ursäkta! Oh! Vad dumt det blev. Du har två slag. Du kan bara hålla din käft. Vad fan var det där om? Bollen blir hård. Ja, du har en hård boll. Okej, nu.
Där. Där. Men en ny fin bana och så är det bara jävla skitröv alltihop. Nej, Polski, åtta slag. Du driver. Ja. Man kunde ju åka på sidorna, det upptäckte jag alldeles. Kul bana! Såg du inte de två stora vita handskarna? Nej. Är doktor Polski igång nu, eller? Där. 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 Oh. Blåsta, din jävel! Blåsta! Röv. Hur frågar de? Quick math! Usch! Nästa. Där. Där! Inte slå ut mig. Jag har inte collision på, så det är lugnt. Ja, inte dig jag pratat med. Nähä. Vilken väg tog ni då? Nej! Ursäkta. Ja, nu... Så blir det när man ska försöka göra en snygg... Snyggve. Bauge då. Hoppar över. Snyggt det. Wow, det var sån... Klipp! Klipp! Klipp där! Oh my god. Fan vad du ligger före mig nu. Det är som Fångarna Fortet. Missar ni det här? Fångarna Fortet. Det här är ju som... Gladiatorerna. Nej, Fångarna Fortet. Fall Guys menar du? Nej, Fångarna Fortet. Det här är som Fall Guys. Kabow! Kapow! Åh jävlar du. Stanna, boll, stanna, stanna. Inte där inne i kanten och din jäkla. Klipp där! Klipp där! Vad tur jag har. Det var svårt. Han kan powa mig åt helvete. Hur kunde han kan powa mig åt helvete då? Rav! Usch! Nej. Du fucking driver med mig. Jag ligger så fucking snett här. Par! Usch! Fan, kunde du få par? Såg du att jag gjorde så lite jävla... Nej, gjorde så från första början. Äckel rav. Nej, jag gjorde det. Jag gjorde. Jyt! Boogie! Boogie down! Och rätt in i hålet! Åh, jävlar. Figgen har nog bra poäng. Jag måste ju säga att jag är imponerad av Figgens insats här idag. 10 efter! Jag är så förbannad! Ja, det ska det vara. Hör du det, hur förbannad jag är? Det låter inte alls kul. Det är tårar. Det är saliv. Det är Tauri. Titta nu på Whippets slag här nu. Det kunde gått... Varför hamnar jag bredvid här? Hej! Du... Hallå, Polki. Du skojar med mig. Skojar med min döje. Och det är som en riktig minigolfbana, vet du? Det är frustrerande om man blir förbannad. Fan också! Fan! Fan också! Fan! Fortsätt. Hur kunde jag göra så löst? Lägg av. Fågel. Fågel. Hej då, Vippit! Det var den töntigaste jävla kanten jag har varit med om. Den stoppade ju bollen helt och hållet. Klippte den jävligt kort. Det är klart att den stannar där också! Nej. Det är lugnt, Vippit. Det är bara ett spel. Nobody liked that. Ja, men, kolla mina 14 poäng där. Fucking 14 poäng! Det är helt orimligt. Den banan är ju fucking orimlig. Rorimlig. Usch! Oh. Vad var det som lät? Det lät som någon skrek hemma hos Whippet. Kan ha varit jag. Det gör likadant. Idiot. Ja, ner i hålet då, din äckliga bäver. Jag missade. Jag missade hålet. Jag missade. Rulla med. Bra. Ja, man måste ju ta alla sina chanser nu. Mm. Och hata lite extra så att ni... Jag är så van att tävla mot Whippet, så nu är det mot Figgen, vet du. Det känner mig inte trygg. Det här är lite nervös. Kul. Det är inte kul när man inte får... Jag menar, jag är tio slag bort. Allt kan hända. Oj, du, man, din jävla allt kan hända. Eller nu. Där.
Jag hittade en boll, jag hittade en fucking poop, sån plutt grej i mitten där. Hittade den, okej. Ja. Kul för dig, I guess. Ja, det var ju inte kul för mig faktiskt. Du har bara fel där, det var inte kul för mig. Åh gud. Inte tillbaks, inte tillbaks, inte tillbaks, inte tillbaks, inte tillbaks, inte tillbaks, inte tillbaks. Åh jävlar du. Nu börjar, blir det kvällar. Birdie! Vilken sjukt lång bana. Gud vad det låter. Ja, det här ute smäller. Det hänger klaus med vindruvar på väggen här. Älskar vindruvar. Fan! Det här hade jag kunnat ta i en ett slag, men det blev bara sjukdom alltihop. Ligger lika jag och Polska då. Ja, det är hemskt. Ja, oj. Du. Är det en gåta det här, tror jag. Bollgubbe eller pegg? Då kör Rav. Gubbe. Nej, jag kör pegg. Okej, okay, jag kör gubbe då. Jag kör gubbe. Okay. Jag kör pegg. Polski fick det enda rätta. Var det gubben som var rätt alltså? Jag vet faktiskt inte. Ja, det var det. Fast jag vet inte om det alltid är det. Ingen aning faktiskt. Åh, oh, vad långsam jag är! Vad långsamt det var! Jag fick en... Här! Kunde slått hårdare där. Det slår ju som en tönt. Ja, men då hade det gått ut och det hade inte blivit bra. Nej, hade jag slått lite hårdare så hade det gått i. Jaha. Hur många hål har vi kvar? Två! Elva slag efter. Jag känner Figgen också, han är på humör nu. Fan vad jag vill ha rematch på detta nu, era jävla jävlar! Åh, oh, vad nära! Där. Jävlar vad jag missade! Röv, jag åkte ut. Okej, det går inte. Fan, då fisk, piss. Var ska vi ens? Nu är det allvar här. Åh jävlar, det här är exakt som Fall Guys på riktigt. Det är det va? Nej! Fan att jag åkte ut då! Hej hej. Där! Ni ligger ju i mitten också, det gör ju inte det. Det här kommer att avgöras allt. Nu kommer han. Jag känner att för den här banan så skulle jag kunna ha en potentiell möjlighet att komma i fast Figgen. Hemskt. En potentiell möjlighet att komma i kapp Figgen skulle jag kunna ha på den här banan. Jag tror jag kommer stråka ut på den här faktiskt. Det tror inte. Nej, jag inte. Hur många stråk hittar du då? 8. Whippy då? 5, 6. Eller 5 tror jag. Ja, ah, det är fortfarande tight. Fortfarande tight. Mycket kan hända. Nu är det två slag, Figgen. Man ser ju en sån här farvälbana nu, så det man ju råkar ner. Det är bara en sån här, ett slag. Är det sån holy one här så kan man... Klipp där! Ja, det var det fan. Nej! Jag hoppar 1 millimeter över hålet. Såklart att jag inte kommer... Dödsrycker dig över. Fan också, vad besviken jag är på mig själv och mitt spelande idag. Jag är så besviken, gott folk. Jag hoppas ni är det med. Ja, vi är jättebesvikna på det faktiskt. Ja, det hoppas att ni är. Gott om folk om. Fan, vad dåligt det där var. Det där var bara dåligt. Bara dåligt. Banan var kul då. Det var kul. Gott om folk om, tack för att ni kollade på det här avsnittet. Mycket klipp där, av någon anledning, jag vet inte varför. Glöm inte att lämna fet tumme upp, kommentera, prenumerera och kika in nästa video som kommer imorgon. Och nu är det så här att den här banan ska jag ha revansch på minst 2 gånger kände jag, för jag kommer inte vinna nästa gång heller. 100% satt. Gott om folk om, vi ses. Ha det bra. Hej.